är fin. Och alla möjligheter i sitt liv han föddes in. I en kärleksfull familj Tony hade bra betyg. Brudar och vänner trots att han var ganska blyg. Tony blev kär, fyllde 18 år. Ville ej vara där och han flyttade därifrån. Och alla tror att han är glad, snäll och duktig, men hans inre är mörk, kallt och fuktigt. Ett rastlöst barn, ett ångestfyllt, kladdigt trasselgarn. Men Tony hittar lyckan i kranen och en påse pulver och kanske afghanen. Han skrev sig och ville dö ett vackert liv. Men Tony hatar syra och svampar, hjärta och pansar. Och han såg med en kropp på ett straff, på en trick, på LSD. Nu ligger Tony inlagd på psyken, medicinerad så hjärnbarken ryker. Nu är han lång.